Ja, hej hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Figgen. Och det är ett spel som heter Inside som var gratis på Epic Store. Så jag tänkte jag laddar ner det så får vi se vad det är. Jag är en liten pojke. Jag har inget intro eller någonting. Utan jag är en liten pojke. Det är skog. Jag kan hoppa. Jag kan hoppa. Okej. Ja, det var väl mysigt. Väldigt stämningsfullt. Men lite läskigt nästan. Men sen då? Kan springa snabbare? Ruscha? Hopp. Okej. Okay. Det är en lastbil. Hej, hej. Kan hoppa över där? Ja, fan. Över taggtråden. Ursäkta? Hallå? Wow, inte backa på mig. Okej. Okay. Inte fått någon förklaring till någonting just nu. Länk till spelet finns i beskrivningen om man vill testa på det själv. Är det några nissar? Kan vi få någon story här eller något? Wow. Ni har masker på er. Det betyder att ni är läskiga. Hallå! Okej. Det är lite lugnare här då. Jag tror han skulle gå förbi. Kan vi typ kasta något eller någonting? Jag kan inte göra någonting. Låta dem gå iväg då. Nu är det så. Smyger. Let's go. Jätteudda. Har ni förslag på lite udda spel så lämna gärna en kommentar. Här är ett kylskåp. Kan vi öppna det? Kan vi... Nähä. Här är en mur. Okej. Okay. Det är en lastbil, det är en vovve och det är två herrar. Men... kan jag göra något med den? Vet inte jag. Jag kan inte klättra. Jag måste ju nästan... vad heter det? Putta på den här eller något. Är det någon men... Aha, kolla. Åh, hej! Okej. Okay. Nemas problemas. Det är som liksom en 2D-scroller fast i 3D på något sätt. Hej, vår vän. Hej då, vår vän. Det är bara mörkt och jobbigt ju. Jag vet inte varför jag gör det här. Åh, hej. Kan vi ta med oss den där på något sätt? Var det något här? Nej. Ta med den här. Kolla. Åh, hej. Nej. Liksom, det finns ju ingen mål. Eller alltså... Varför är det här? Akta floden nu, lille vän. Åh, hej. De verkar leta efter mig och jag vet inte varför. Tyst, boven. Wow, nu kommer boven! Spring nu, lille vän! Spring! Upsi, popsi! Åh, hej, hå. Händerna lyser på honom. Vad är det som händer? Kan jag få något berättat för mig? Jag brukar vara så här, nu är lite för tung story, nu orkar jag inte lyssna. Men nu är det ingen story alls. Nu vill jag ju lyssna. Lagom är bäst, goddammit. Okej, någon helikopter? Låter det som... Jag bara springer rakt fram. Hallå? Är det en bil som kommer här nu? Det är inte en helikopter kanske, utan en bil. I don't know. Det var en bil. Hej, hej. Vad vill ni mig? Låt mig vara bara. Wow! Aj, nu blev jag skjuten. Nej, en rymdpil håller på att säga. Det är en pil i min rygg. Kan vi bara gömma oss bakom någonting? Typ. Så där kan man göra.
Jag har lite ångest. Varför är de efter mig? Vem är jag? Vad är det som händer? Har jag varit en stygg pojke? Jag kanske inte har gjort mina läxor. Och det är läxpolisen som är ute och försöker ta mig. De säger inget heller. Upsi! Hej, nu kommer en sån jävla. De ser ut som ungdomar på något sätt. Upsi! Hej och hå! Jag kommer till bil. Aj. Okej. Är ni nöjda nu? Det sägs ju inget, det skriks inget, det bara är! Ja, vännen. Oj, dumt. Agg! Måste de bråka med mig? Okej. Stocken där. Det är mörkt och jävligt. Kan vi typ så här? Jag fattar inte. Kan vi skippa paniken här? Kan jag krypa? Han ser mig oavsett. What to do? I don't get it, man. Hopp. Okej, man kunde vänta lite där. Åh, hej. Aj. Jag missade den. Åh, bajs. Jag förstår inte. Hopp. Det var jättemycket ångest det där. Åh, hej. Fortsätt springa. Akta. Jag kan backa. Hej. Wow. Vad ska med hundar? Det här var, gud vad jobbigt det var. Åh, hej. Åh, hej. Nu simmar vi helt plötsligt. Okej. Okay. Vi tar oss upp här. Lite luft. Ja, ta det lugnt. Ta det lugnt, lille vän. Bara vänta på att de ändrar... vad heter det? Strålkastaren! Är det en dögweiss här, då? Eller en kossa? Okej, nu är vi blöta. Det är kallt. Det regnar. Vi bara springer. Och vi vet inte varför. Jättestörigt. Alltså, jag vet inte om jag är ond eller god. Jag kan lika gärna vara kriminell, liksom. En kriminell liten pojke. Ha! Det var roligt faktiskt. Okej. A lot of majs here. Man kan säga att han är lite majsnödig. Run, boy, run! Hopp. Vad var det där? Jag tyckte jag såg något... det är eldflugor. Okej. Okay. Är det framtid? Är det nutid? Är det dåtid?
Vem sidor? Vem är jag? Vad har jag gjort? Vad har jag inte gjort? Strömmen verkar uppfunnen. Ja, eftersom vi hade bil här också i och för sig förut. Nu är det bara slakt tjosan här. Okej. Okay. Oh, hej. Wow. Är det kyckling här? Vad gulligt. Kan vi... hej. Oho. Och hej. Oho. Och hopp. Typ av spak. Han verkar ju ha värsta ninja-reflexen ändå. Okej. Okay. Händer ingenting där. Aha, ska jag... Det här låter ju väldigt mycket, va? Hämta något som sugs in i den så den skjuter ner den där hörbalen, kanske. Okej. Okay. Det är lite pussligt. Spring, spring, lilla... Ta en kyckling. Upp. Kyckling, kom hit. Jag är inte er mamma. Har vi någonting vi kan ta upp? Det här känns konstigt att gå så här långt. Är kycklingarna? Eller om vi för kyckling... Det här kan bli illa nu. Nu blir det chicken McNuggets kanske. Ta om kycklingarna. Jag är mamma, jag bara skojar. Komsi, komsi. Drunkna inte där i vattenpölen. Tänk att om vi sätter kycklingarna så att... Kom, kom. Komsi, kycklingarna. Det ska bli chicken McNuggets. Här är kycklingarna. Okej. Om vi tar bort er ända hit. Och sen så gör vi så här. Skyndare, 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 skyndare. Och hej! Det blev kyckling McNuggets. Har de klarat sig? Vilket jävla pussel! Jag trodde det skulle bli brutalt. Det blev det inte. Det blev det inte. Crafty little kid. Ramla inte ner nu. Okej. Okay. Då är jag här. Det gjorde jag! Han är inte hur ninig som helst ändå. Vilket pär hon. Där har vi någonting. Åh, hej! Nej. Okej, det var bara sladd till lampan. Till lampan. Jag kan slippa hundar och allt sånt där i alla fall. Nu ska vi ta oss ner här. Så kanske, eller? Aj, aj! Hopp! Ja, hopp! Testa den sån här då. Geronimo! Åh, i liken där, ja. Smask, det gick bra. Även om det där lär ha gjort väldigt ont där också. Ja, vagnen. Men liken så är det griskroppar, va? För att du stod här.
Klättra på grisarna. Leksa till från ber. Vad är det där? En sten. Okej. Eller en död gris. Eller en levande gris. Är det någonting som sticker upp ur dig? Okej. Antar att du ska ner under... en slut här. Eller klättra upp. Det funkar också. Vad är det här för spel, gott folk? Aldrig talas om det innan. Kolla, det är något som sticker upp där. Ur grisen. Den kan leva. Är det ormar? I don't know. Eller ligger ni och vilar bara? Är det era svansar? Jag vet faktiskt inte. Åh, oh, jävlar! Helvete! Aj. Hörru, låt mig vara. Kan du öppna upp här åt mig? Take that, piggy! Där är någon! Hallå? Grisen, kan du sluta? Han knockade sig själv. Ja, det var deras svansar som lät. Vi drar det i svansen. Wow! Det där var inte snällt. Eller? Gris. Nej, det var inte svansen. Det var någonting annat där. Det är massa folk där i bakgrunden. Wow! Är ni zombies-ish? Vad är det då? Det ser nästan så ut. Ah! Vänta! Jag styr den här herren. Okej. Okay. Upp. Varsågoda. Jag vet inte riktigt vad jag gör. Jag kan dra. Wow! Akta huvudet. Jättekonstigt. Hallå! Jag kontrollerar dem med hjärnan på något sätt. Jättekonstigt. Hej. Nu är det morgon helt plötsligt. Jättekonstigt spel. Floppa, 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 floppa. Det är ett gäng idioter. Vi kan kalla dem idioterna. Lastbilen. Okej. Ska vi dra dig kanske? Nej. Jag ska sänka dig för att få en kedja där. Hopp! Han är ju stark alltså. Han ser inte ut att vara mer än 10 år. Åh, do the jack. Hopp! YOLO! Nej. Nu är kycklingar igen. Hej, som är kycklingarna. Nej, det var inte alls kycklingar. Det var sparvar typ. Jag ska väl upp dit på något sätt. Det är ljust överallt. Alltså lampor tända och så vidare. Men... Där hade vi något. Flytt på det. Hallå så. Ah. Det är väldigt så där. Kanske vi kan hoppa typ i trappetrull där. Och hej. Oh.
Sådär, ja. Bra liten pojk, Ninja. Jag är lite safe, okej? Okay. Och hopp. Whoopsie! Vad var det där bra för? Det vet inte jag. Vi kollar hålet då. Spring lilla pojken. Jag tror det skulle bli lite läskigare, men det var det inte. Det är bara massa pussel. Hallå! Nej. Här har vi något. Okej. Okay. Jaha, det var en gång. Hello? En av 14, okej. Okay. What did you do then? I don't know. Det var nog bara en secret, kanske. Hör någon hoppar. Där kommer en nisse. Hej, hej! Jaha, du. Där är en knapp. Kan vi kontrollera en av dem, liksom? Ja, vänta. Jag har gjort för det här. Ska se. Jag låter dig springa här i väggen. 1, 2, 3. Han ska tajma det här liksom. Alltså det borde vara bara att trycka på de här. Gör så här. Händer något. Aharö, Bosse. Ska vi se. Så öppnar vi dörren. Egentligen då. Där är ni i synk. Så måste vi in med dig. Man kan göra så här i och för sig, inser jag. Då borde ju du, ni var närmare varandra nu. Det är enklare om båda är ute när man gör det här, kanske. Ja, där är det ju. Haha! Take that, zombie linens. Idiots. Jag har en massa puls och grejer här. Ja, kära tittare, vad tycker ni om det här spelet? Vad är det någonting ni vill se mer av, eller ska vi bara hitta ett nytt spel? Det är upp till er. Lämna en dislike om ni inte gillar spelet. Lämna en like om ni gillar spelet och vill se mer. Var den här resan tar oss. Där har vi ett C i alla fall. Det ser jag.
Glöm inte lämna en kommentar vad ni tyckte och prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi imorgon i något helt annat. Hej då!